Se god morgon. Jag fick en känsla som var så stark. Vi ska prata om det. Det här, det mesta här i livet, som ju upplever jag i alla fall, handlar mycket om att tro på och då också att välja. Vad att tro på. Precis som att välja sida är viktigare än vad jag tror på. Det är viktigare att vi sätter saker mot varandra. Tycks det vara, verkar det som. Att välja sida är... Jag har en liten obehag, ett litet obehag, en obehaglig känsla inför att så otroligt mycket information som kommer ut ur allt som kommer ut överhuvudtaget ur media eller människor eller social media, all media. Informationskanaler, alla informationskanaler bygger på du ska välja sida. Fick jag en känsla av. Och jag tycker den känslan inte var skön. Det var lite obehagligt. För att när du väljer sida. När du väljer sida. Så utesluter du möjligheten till att se hela bilden. Och att inte se hela bilden innebär att sanningen aldrig blir komplett på något sätt. Du ska, tycks det vara för höger eller vänster inom politik kanske. Du kanske ska precisera dig vilket parti du ska vara i. Du kanske ska vara för eller mot olika rörelser, till exempel HBTQ, eller är du straight så kanske du, jaså, är du sån, eller är du för HBTQ, jaså, är du sån. Som att när vi väljer sida, och det kan ju vara klimatfrågan, det kan vara vaccinfrågan, det kan vara vad som helst. Så tycks det tryckas på att du ska välja sida. Och så fort vi väljer sida så upplever jag att du stänger av någonting hos dig själv. Du stänger av öppenheten, möjligheten att få in den större vetskapen, den större informationen, den större bilden av helheten. Just det där med välja sida är också ett sätt att känna tillhörighet. Du är sån, de är såna, vi och de känslan. Fast det är bara vi, det är bara vi. Vi, det är aldrig de, finns inte de, det är bara vi. Men när någonting, en rörelse, en trend eller en... när jag får en känsla av att det finns en kraft som vill att du ska välja sida, så vill jag gärna backa och stå för mig själv. Jag har inget emot känslan av tillhörighet. För tillhörighet vill jag känna inför allt, inför alla människor. Inför alla djur, inför all natur, inför hela
världen, inför universum och så vidare, tillhörighet, är någon form av självklarhet. Jag är inte tveksam i den frågan, utan jag vill bara upplysa er om att tillhörighet är omöjlig att undvika. Det är helt så befängt att tro att man inte tillhör. Och den som får för sig att man inte tillhör alltet, den känslan, den tanken är så konstig för mig, eller främmande. Så att jag är absolut inte tveksam när jag säger att vi är tillhörande. Allting är inklusivt. Ingenting är exklusivt. Allting är inklusivt. Du är absolut tillhörande. Men det är jag, i förklaringen här, om du trodde att jag var tveksam, så är det för att hur i hela friden kunde motsatsen vara, existera? Hur som helst. Vi är absolut tillhörande. Men det är alltså i valet av sida, i valet som du mister din tillhörighet. Din känsla för tillhörighet är svag, och därför vill jag tillhöra. Jag vill vara muslim, inte kristen. Jag vill vara kristen, inte hindu. Jag vill vara, och så vidare, va? Så att så fort du väljer, så missuppfattar du sammanhanget. Så fort du väljer. Och de flesta valen som vi har i världen grundar sig inte på din förståelse av dig i din helhet. Den grundar sig på vart du är uppvuxen, vilken påverkan du har. Vilken påverkan du har varit under. Från människor, från media, från omvärlden. Från föreställningar, från vanföreställningar i huvudsak. Så att du, känner du tillhörighet, jag är i det här laget. Du vet, i all tävling ska ju kännas grupp tillhörighet. Vi jobbar för det här landet, det här laget. Jag hejar bara på dem och så vidare, du vet. Det är egentligen ett försök att separera. Det är ett försök. Alla val du måste göra är ett försök att separera dig från någonting annat. Så fort du känner tillhörighet bara till dem men inte dem, dem men inte dem, då har de lyckats få dig separerad från den absoluta självklara tillhörigheten som du ingår i. Du är inklusiv. Du är inte exklusiv på någonting sätt. Och just den här känslan av att vi måste välja. Så fort jag märker, alltså i media eller någonting, att någon försöker få mig att välja. Precis i ögonblicket som jag går på det. Att jag går på att jag är något sånt. Då känner jag också separation. Så att den där obehagskänslan som jag känner i upplevelsen av att tvingas välja är egentligen separation. Och det är lögn. Du vet, när massmedia försöker få oss att tro på en sak, att världen ser ut så här och inte så där. Det som händer politiskt är bara så där och inte så där. Och så vidare, va? Då är det för att om de kan hindra dig från att förstå sammanhanget. Om de kan hindra dig att förstå tillhörigheten totalt. Så gör
De säger jag. Som om, vilka är de? Ja, ja, de med det medvetna syftet att få dig att välja sida. De gör alltså gruppen svagare genom att separera, genom att slå in kilar i övertygelser och så vidare. Va? Så att så fort vi säger då att vi vaknar upp vid en uppvaknande rörelse, vi ska avslöja sanningen. Så att i sådana grupper som väntat då, de kanske får en större bild, de kanske söker alternativa media informationer, de bollar informationen mot varandra och väger det med emotionell våg eller med logisk våg, med intelligens våg, med vetenskapliga värderingar och så vidare. Vänta, detta måste vi sätta stopp för. Så då slår man in en kil. Det här ska vara intellektuellt och det där, men andligheten ska också finnas där. Så intellektuellt, och så slår vi sönder någonting, bryter upp. Ja, men jag är lite mer sån, jag är lite mer sån. Och nu räcker det inte, med två kön, man och kvinna, utan du får välja ytterligare, så vi får 3, 4, 5 och 7 könstillhörigheter som splittrar oss. Jag är sån och du är inte sån, och du och jag inte har inget med varandra att göra, för din övertygelse är inte som min och så vidare. Men vi försöker alltid slå in det som har den medvetna agendan om att splittra, skapar små detaljerade grupper där du ska finna tillhörighet. För så fort du känner tillhörighet till en mindre grupp, så är du bevisligen separerad från det största, va? Så att separerad från helheten. Knasigt nog så har jag alltid upplevt så här, att så fort jag ska tillhöra någonting, även om att jag har sökt grupp, även om jag har med låg självkänsla och vilsenheten som alltid ingår i ett barn, eller som i alla fall som tonåring. Jag var mycket säkrare när jag var liten, vet jag, innan jag började skolan, innan jag var tvungen att tillhöra. Innan jag tillhörde en klass, innan jag tillhörde. Ja. Jag var mycket säkrare i självkänslan när jag var liten, när jag var tonåring. Tonåring var jag väldigt osäker och försökte göra allt jag kunde för att tillfredsställa andra. Tillhöra. Min kamp i att tillhöra kände mig separerad hela tiden. Mitt försök att höra till skapade mera separation, ensamhet, vilsenhet än någonsin, va? Och så är det fortfarande. Det spelar ingen roll vilken ålder du är i. För alltså, i tonåring så sprutar hormonerna i kroppen. Och det kan göra dig nog så vilsen. Emotionellt. Men din kamp om att tillhöra skapar separation. Någonstans där inne, precis när du står på egna ben och känner själv och tänker själv och upplever dig själv som hel, så inser du också att du är inklusiv. Och att hela världen är inklusiv. Och ingenting är exklusivt. Du finner då också värdemässigt människors likhet. Värdemässigt, inte bara människor utan djur, träd, buskar, vad som helst. Allting har sitt eget värde. Och sitt värde är jämnt, helt, komplett. Det är starka krafter. Det är mycket starka krafter som försöker separera oss genom att skapa mindre grupper som tillhörande känslan
att tillhör du inte oss så är du utanför. Men så är det inte. Du är aldrig utanför. Du kommer aldrig vara utanför. Du har aldrig varit utanför. Utan det är en illusion. Separationen är en illusion. Det är en föreställning att du är separerad från någonting överhuvudtaget. Du har alltid tillhört, kommer alltid tillhöra. Du är ett med allt. Precis som vatten. Du kan inte i en mängd vatten urskilja varje enskild droppe. Utan det måste alltså försöka separeras för att du ska bli få en individkänsla. Eller för att få en tillhörighetskänsla. På det sättet att vi droppar. Vi droppar. Men helhetens vatten så ser du inte, så kan du inte påstå att just den där delen av det vattnet där utgör en droppe. Så att säga. Du är alltid tillhörande. Har aldrig varit separerad. Kommer aldrig vara separerad. Men jag upplever att det politiska läget, agendan, även det andliga upplysningens läge, andliga upplysningen genom informationsläget, alternativmedias läge, informationslust, försöker skapa tillhörighetskänsla i små grupper och alltså separationskänsla i det stora. Och så fort, det här är det viktigaste som jag upplever när jag kommer på själv att så fort jag kämpar för att tillhöra någonting så känner jag egentligen separation. Så är det. Så är det. Det är den känslan jag känner. Det här samtalet fick mig att klargöra det hos mig. Då tackar jag för det här. Jag tackar detta. Och jag tackar för det. All kärlek.